Hej, mitt ämne är förtroende. Jag tycker att människans relationer baseras på förtroende. Om man kan inte tro och lita på någon kan man inte komma närmare till en för att komma till en djupare relation och kontakt. Så snart du vill göra något som kräver ett aktivt eller passivt deltagande från andra människor är deras förtroende för dig avgörande för din framgång. Att bygga ett förtroende tar tid. Pålitlighet är en högt respekterad egenskap. När man har den betraktas man som värdefull. När man har förlorat den kan man bli betraktad som värdelös. Man bör få andra omkring en att visa det och förtjäna det. Vi kommer på så sätt att bli mycket värdefullare för sig själva och andra. Men om du helt och fullt respekterar de människor vars förtroende du söker kan det förtjänas på tre sätt. Den första, lita på dem. Människans sociala nätverk byggs på ömsesidig utbyte. Inom varje egenskap skapar vi uttalande förhållningsregler. Om någon behandlar mig väl är jag skyldig att behandla henne på ett likvärdigt sätt för att gemenskapen ska fortleva. Den andra. Visa den förtroende till den. Vill du förtjäna andras förtroende börja med att lita på dem. För att förtjäna andras förtroende bevisa att du är värd förtroendet. Det handlar om att attrahera, inte övertyga. Du kan helt enkelt inte övertyga andra att lita på dig. Du får dem att vilja göra det. Den tredje och sista. Lyssna. Den enskilda viktigaste beteende för att förtjäna andras förtroende är att ge dem din fulla uppmärksamhet. Lyssna koncentrerat och fördomsfritt. Lyssna på det som sägs och det som inte sägs och förstå det du hör. Men det handlar äntligen inte så mycket om vad som sägs. Det handlar om att skänka bort uppmärksamhet. Genom att göra det visar du respekt och genom att visa respekt erbjuder du något mycket kraftfullt och attraktivt i det sociala utbudsspelet. Tack!